Hej. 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 Och du heter? Sofia. Och du tänker göra? Sjunga. Vad är allt det här runt omkring då? Instrument och jag ska... Hur gammal är du? 13. Åh, herregud. Och vad är det för ålder på dem här? Kan vi ta in dem nu då? In med nu, får vi se vad det är för något. Jag behöver lite hjälp här nu. Ja, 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 herregud. Jag kan inte stå bakom det. Nej, men jag tycker det är en häftig kombination, det måste jag säga. Och jag tyckte du gjorde ett fantastiskt jobb, även om de förstörde dig ibland, för det var lite högt att spela. Men det var tillräckligt bra för att jag ska skicka er vidare. Tack. Du är liksom själva meningen med det här Talang. För här ser vi en stjärna födas, för du är helt fantastisk. Tack, Sofia, för att vi fick se vad som närmast kan liknas vid faktiskt magi på riktigt. Du kommer ut som en liten flicksnärta på 13 år. Du är nästan rädd av att vara på scen i början. Och sen drar musiken igång. Och du bara som en fjäril ur en puppa blir helt fantastisk. Grymt storband. Du är fantastisk. Hade jag haft en extra knapp här direkt till finalen hade jag tryckt på den. Hittills bäst ikväll. Levererar ju som jävla cool. Du ser så cool ut. Du kan ju sätta henne var som bra. Helst. Du kan men sätta såg henne vilken liten flicka hon var. Och så drog musiken igång och bara... Jag börjar mer och mer inse faktiskt att Göteborg kanske är Sveriges framsida. I alla fall när det gäller talang. Vi är...